13. Vilka följande tal x är lika med 2, x är lika med negativ 2, x är lika med negativ 4, x är lika med 4, x är lika med 8 är rötter till ekvationen? Ska vi titta? Så har vi vad där? Har vi x upphöjt till 2 är lika med 4? Oj, det är lite konstigt. Är lika med 4. Om vi tar roten ur till båda, så har vi x är lika med positiv negativ 2. Vad såg vi innan? Om det är en kvadrat så har vi två rötter. Ett positiv och ett negativ. Så har vi x sub 1 är lika med 2. Sen x sub 2 är lika med negativ 2. Det är bara beteckning. När 1 och 2 där är bara beteckning. Den betyder ingenting. Det är lika gärna att vi skriver x är lika med 2 och x är lika med negativ 2. Det är lika gärna också. Då vet ni redan där. Så den här för A, då har vi de lösningarna, rötter. B, då har vi x upphöjt till 2 minus 2x är lika med 8. Ni har inte lärt er riktigt undergrads ekvation nu. N menade jag. Så om vi provar vi provar 2 där då, när x är lika med 2. Då har vi 2 upphöjt till 2 minus 2 multiplicerar med 2 är lika med 8. Och ser, ni ser att det här är 0 nu. Den här är 4, den här är 4, det är 0. Så den är inte där. Det går inte. Okej? När x är lika med negativ 2 så har vi negativ 2 i kvadrat. Subtraherar här med 2 multiplicerar med negativ 2 är lika med 8. Är det lika med 8 menade jag. Så har vi 4 plus 4. Ja, det är lika med 8. Så det här är en av de rötterna. Ska vi titta. X är lika med 4. Så har vi 4 upphöjt till 2. Subtraherar med 2 multiplicerar med 4. Är lika med 8. Är det lika med 8. Så har vi 16. Subtraherar med 16 subtraherar med 8 är lika med 8. Det är också det. Okej? Så x är lika med negativ 4. Så har vi negativ 4 i kvadrat. Subtraherar med 2 multiplicerar med 4. Är negativ 4, förlåt. Är det lika med 8? Har vi 16 plus 8. Det är inte lika med 8. Så det är inte det heller. Och då har vi x är lika med 8 som är kvar. Så har vi 8 upphöjt till 2. Subtraherar med 2 multiplicerar med 8 är lika med. Är det lika med 8? Så 64 subtraherar med. Vad blir det? 16 är inte lika med 8. Som ni ser är det 2 rötter också här. Den första, vi har två rötter som ni har där. Och även den andra är B. Därför det är en kvadrat som jag har sagt innan. Om det är en kvadrat, ni får två rötter. Maximum två rötter. Det finns naturligtvis utan rot eller reell lösning. Senare, ni kommer att lära er senare om det. Eller en rot bara. Men oftast är det två rötter.